sleiven som hade varit höna och geit. Och höna vart gammal och skäcket och grå. Och geiten vart like så. Vänta nu. Ragnar. To my friends in New York. Gunnar, en gång till. Nu kommer Ragnar. Han fick inte det med sig. I just saw my friends in New York. I want you to see this. They don't smoke weed. This is the effects of alcohol. Moonshine. Finalen, Gunnar. Come on. Mere, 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 mere.